Kör. Och här var det lösgrus. Vänster här. Förvarning. Vägbyte vänster 90 grader. Ja. Vänster 90. Bra. Förvarning. Vägbyte vänster 90 grader plus. Ja. Ja, bra. Krön med hinder på högersidan. Skarp höger efter krön med hinder på utsidan. Ja. Bra. Höger 90. Oh, det ser trångt ut. Höger 90. Ja. Ja, ja, ja. Nej. Oh. Har vi någon mer eller? Det kommer mer, ja. Ja. Thank you.
90 och direkt efter är det höger 90. Okay. Med hinder på insidan. Ja. Ja, det är bra. Förvarning mål. Ja.